Okej, så det här är en ny video som det är en tutorial som jag vill. Så i den här tutorialen tänkte jag visa hur man bygger en sån här elevator. Så det här är hur den ser ut och ska sänka ljudet och sätta på Tiny. Så det kan hända att du får lite lag när du använder sån här. Beror på hur bra din data är. Så man gör det helt enkelt. Gå på pressplaten och sen bara man står i mitten. Och man kan använda en lever, en button, vad som helst som sånt där. Så ska bara gå över till min sheetvärd och så ska jag börja bygga en så att ni kan bygga en och bla bla bla. Ja. Okej, så jag är i min testvärd nu och där borta är tre stycken coola skapelser. Kanske ta en titta i dem eller av på dem i någon annan video. Någon annan tutorial. Så det första du kommer göra är att lägga ut en lever. Ska jag testa det här. Och vi kommer köra. Eller ja, först två stycken ifrån. Kommer vi sätta en piston så och så. Den här är bara för att det ska se lite bättre ut. Sen sätter vi en wire där. Så går vi runt. Runt så här. Och sådär. Vad du gör nu när du har gjort det här så går du bara bak lite. Så här ska vi ha en liten plattform. Så går du bara bak och nu är den här pistonen som åker upp som ni ser nu. Oj. Sådär. Så nu vill vi inte ha en piston här. För då kommer det bli alldeles fel. Så vi kommer ha en piston. En stickerpiston vänt mot oss och en vanlig pistons uppåt. Och så sen ska vi bara connecta det här. Och det gör man genom att, ja, först måste vi göra en liten stapel här. Sådär. Och alltid sätta ett block här. Man kan också använda luft eller vad man nu vill göra. Kan använda lite olika saker. Så nu bara du ut den här lite för kort. Så här. Upp med den. Här sätter du en med fyra stycken delay tror jag. Vi får kolla det sen. Den, ingen och den, ingen. Och så tror jag att det ska funka. Japp, det funkar. Bra. Så nu har vi egentligen våran start helt enkelt. Så det enkla med den här elevatorn det är att nu behöver vi göra samma sak om och om och om igen. Så helt enkelt så får du sätta upp lite walls här och nu här kan du sätta wool eller vilket block du nu använder. Sen sätter du en piston, sticker piston vänt mot dig och en vanlig piston upp och sen wool och sen sticker piston, vanlig piston, wool, sticker piston, vanlig piston, wool. Så vi kommer bara göra den så här och här sätter jag ull så länge. Så det här är hur hög den kommer vara. Kan lika gärna använda läder. Men man kan göra den hur hög som helst. Det finns ingen gräns. Och om ni har sett min elpvärd så har jag en staircase elevator som inte funkar lika bra som den här, men den är mycket mycket mindre och enklare att bygga.
Men i alla fall, nu gör du liksom samma sak fast ett block upp. Du sätter en pist eller en redstone här, jag menar repeater här med 4 ticks. En med ingen eller en och en. Så som händer, det är att redstonen kommer här i denna pulsen. Ska faktiskt höja få lite så ni ser lite bättre. Och denna redstone repeatern sänder en puls till denna blocket, vilket gör så att denna pistonen också utvecklar samtidigt som den här ger en längre puls. Så liksom en puls förlängare. Och här den här pistonen eller den här repeatern sänder blocket eller powern in till denna repeatern, så sänder redstone in till detta blocket. Så som sänder som aktiverar den här pistonen. Så att kolla nu. Och jag är rätt säker på att just det. Ska bara sänka här igen. Jag gillar inte FOV. Så måste alltid täcka för här. För annars blir det inte bra. Och så gör du bara en plattform här. Så är det samma sak. Glöm inte ticsen. Peter, ticks. Peter, inga ticks på den. Och så, sen sätter du redstone. Och så blockar du signalen. Och här uppe ska vi inte ens ha någonting eftersom att det inte är någon pissen här. Och ska bara kolla så att allting stämmer. Den är på rätt. Den är på rätt. Okej. Så nu har vi så här långt. Se om det funkar. Jag tror inte det funkar. Någonting är fel. Just det, ja. Nu kommer du behöva adda två stringar och Peters här. Så tänker jag lite nu. Den här kommer vara en. Och den här kommer vara 3. Är jag rätt säker på. Eller så ändrar vi. Okej, jag tror man faktiskt kan ändra. Så jag är inte riktigt säker. Okej, det var rätt den förra. Så 3 där och en där. Så har vi helt enkelt bara början på den. Så nu kommer den svåra parten som är väldigt enkel. Nu kommer du adda ett block här. Kommer fortsätta eller använda sätta ut en redstone här. Du ska ha en redstone repeater riktad detta hållet. Ett block sådär. Sen redstone. Och så connectar du den där. Så vad som händer nu det är att redstone-signalen går igenom här. Och den går samtidigt upp hit. Men vi vill ju att den ska gå upp till våra andra layers också. Så det är därför vi har den här. Så den här repeaten ska vara till 4. Och sen skickar den här repeaten upp till det här blocket. Vilket sänder power till det här. Så det här är vad du ska göra nu. Nu har jag inga mer levels. Jag menar layers. Så om du hade haft mer layers så skulle du bara putta en repeater där. Sätta den till 4. Och gör samma sak och om igen. Så vi säger att det var repeaters här nu. Oj. Och pistons. Så bara du connectar sådär. Nu har jag inte det. Så vi behöver inte det. Och här uppe kan man också göra en liten plattform. För ingenting syns någonting. Så ja, det gör det samma sak för andra sidan. Ska se att det funkar. Okej, ser bra ut. Jag är bara på andra sidan. Här kan du redan gå upp. Här tror jag. Det är bra. Oj, lag. Peter, sätt till 4. Redstone. Och så connectar du dem. Så min är klar nu. Och om du hade haft mer layers så kan du bara göra samma sak igen.
4. Och så. Och jag tror det kommer komma upp några tutorials videos nu. Senaste. Så jag ska testa det första gången. Så det funkar. Och det ser bra ut. Så den är inte jättesnabb. Den var bättre i 1.7. För då gick den mycket, mycket smidigare upp. Typ jättemycket smidigare. Nu känner man liksom av att den laggar lite. Men, eller alltså, det dröjer lite på pistanen. Men det är inget att göra åt. Så, det här är hur den ser ut när den är klar. Och, ja. Ska jag kanske göra något mer i denna videon. Något snabbt med den här helmeten. Så kommer strax. Okej, glömde att visa er hur man använder, eller gör så att det blir pressure plates istället. Så vad vi kommer göra är att flytta bak denna repeaten. Hit. Få, och den kan ta bort. Ta bort allt det här. Och den. Så det här är lite lurigt faktiskt. För eftersom att den här måste vara powerad i en viss ordning. Så vi kommer lägga till... Ja, den är en. Vi tar bara bak den hit. Så där. Och så får vi gå under. Så jag kommer vilja ha mina push plates här på. Går vi under. Två stycken block. Ta bort den. Så här är våran puls som blir aktiverad, som aktiveras när man sitter, när man står på dem. Så först vi kommer göra är att gå ner båda sidorna. Block ska vi göra den här lite större. Kommer behöva det. Så här är den pistonen vi måste aktivera. Då sätter vi bara block under den. Och vi kör denna linjen runt så här. Sätter två stycken repeaters, båda på 4. Och så kör du den upp så där. Så nu är den aktiverad. Och nu så att vi inte krockar i den här pulsen med den här. Sätter vi en repeater där, sätter den till 4. Och sen har vi outputen där. Så har vi bara en till repeater. Till 4. Och så upp hit. Så connectar den till den här som är till 1. Så ja, och sen andra sidan. Det var liksom detsamma. Ingenting speciellt. Och den har blivit lite jobbigare att göra. För vi har mindre utrymme. Men du gör samma sak. Sätter två repeaters och gör något bugg nu. Torp Peters 4. Och du måste fortfarande ha de här uppgifterna. Så vad som händer nu är, ja, det funkar. Okej, så den är klar nu, eller vet den. Och jag vill bara visa en snabb sak. Här har jag gjort en liten simulator på att man är långt under marken. Och så kommer man till en dead end. Och det finns ingen button, ingen lever. Bara lite coal, redstone, bedrock, gravel och lite sånt. Så vi säger att du vill automatisera eller göra en automatisk dörr av det här. Utan lever eller någonting. Så kan man göra så här. Coolt, va? Okej, så det är det sista vi kommer göra i den här videon. Den andra kanske jag gör en tutorial på, vi får se. Det här är en mob-simulator pick-up-sak. Så vi ser det här en mob-farm och med endermans som jag tror jag kommer göra i min single player. Jag kommer nog faktiskt göra en timelapse med Marcus om man vill när jag bygger det. En birdcage som det kallas. Det är inte jag som kommit på den. Så, men den här skapelsen har jag kommit på helt själv.
Helt enkelt så är all loot där. Och mobs ramlar och ramlar och dör och dör. Och man vill ju såklart inte skadas när man plockar upp det. Och eftersom att det här är fyra, eller två gånger två stort, så är det rätt svårt att plocka upp allting. Så vad jag har kommit upp med är en maskin som gör det säkert att plocka upp alla saker. Och får alla saker genom att bara stå här. Så vad det här gör då. Så knuffar pistons sakerna mot mig. Och det stänger ett tak över där. Så att mobsen inte ramlar här. Och kanske skadar den. Så det är egentligen vad som händer. Så det är helt enkelt double piston extender. Kallas de. Och det istället för att det är en piston som knuffar ut, eftersom att det är två hål, så knuffar den helt enkelt. Vi kan kanske sätta på en sån. Så ser vi här att den extenderar helt båda. Och sen om man tar bort den, så dras den tillbaks. Så det är rätt komplicerat där. Men i alla fall, det var för idag. Hoppas ni gillar mina tutorials videos och hoppas det hjälper er. Så vi ska bara ta en sista användning av den här saken. Det är så den fungerar. Så, och sen kan man bara ha en waterdrop ner. Eller ramla på en kossa. Beror på, nu vill jag se varför det. Ja. Men det var för idag och vi hörs i nästa video. Hej då.